Jaha, titta där. Så, nu ska jag lägga in min klocka här i skåpet som man får alldeles gratis. Men jag fick nummer 19 här. Det är mitt otursnummer. Det är typiskt. Jag tänkte bolla bastu nu. Mitt gamla rekord. Det ligger på hela 45 minuter. Aj. Så att nu ska det slås med besked. Det ska jag lova. Här är bastun. Oj, titta. Det är fönster i bastun. Jo, jag tackar, ja. Fin ska det vara. Det är typiskt norrmännen. Usch! Usch! Aj! Jag tar mikrofonen. Den kan bli förstörd. Ta mikrofonen. Fyra. Fyra. Tre. Två. Ett. På väg ut? Nej, jag precis skulle öppna dörren. För dig, så det kan jag, varsågod. Jaha, ja. Varsågod, sitta här. Det är lite... Det har svalnat här. Det är inte så varmt. Jag tror vi måste lägga på lite mer vatten här. Det här är så... Är det för varmt? Va? Nej, det är inte för varmt. Det är lagom. Jag är van vid basta. I Finland där har de 120 grader. Så att det är mycket svalare. Det är nästan kallt. Usch, jag tror jag fryser. Det är elefanter i taket här, det är ballonger och grejer.